Så Sverige, hot och våld mot poliser ökar och blir grövre. Men det är inte bara poliserna själva som drabbas utan även deras familjer. Värst är det i polisregion Syd enligt polisfackets egen undersökning. Att det blir allt tuffare att vara polis verkar majoriteten av Sveriges poliser vara överens om. Nästan 2/3 av dem anser att hot och våld mot poliser har ökat de senaste 2 åren. I polisregion Syd som innefattar Skåne, Blekinge, Kalmar och Kronobergs län är uppfattningen ännu mer utbredd. Hela 72% av poliserna här håller med, mest av alla polisregioner i hela landet. Det visar en enkätundersökning som Polisförbundet ligger bakom. 12% av poliserna i Syd uppger dessutom att deras familj utsatts för hot, våld eller trakasserier på grund av deras yrkesval. Även där sticker Region Syd ut som den värsta regionen i landet. Den nationella siffran är 9%. Ja, det kan vara att man berättar att vad fin din dotters nya jacka är. Är det ett hot eller är det inte ett hot? Ja, bara den känslan att du vet att min dotter har fått en ny jacka. Det är klart att du behöver inte hota en familj. Det kan vara att du lägger brev i brevlådor. Du markerar att jag vet var du bor. Att man tar sig förbi de spärrarna som jag upplever tidigare har funnits. Den finns inte längre. Och när det då inte blir någon kraftfull påföljd av det. Framförallt i de fallen man hittar en gärningsperson. Så är det klart att ja, upplever man det fritt fram. Då är det bara att fortsätta. Vi upplever ju att redan nu har blivit väldigt normaliserat. Att hota en polis är ingen större grej idag för kriminella. Och det här är ju en utveckling som måste vända. Annars så kommer det även att bli normaliserat för oss till slut. Och jag är ju helt övertygad om att vi kommer få svårare att rekrytera fler. För det främsta sättet att få ut poliser, det är ju att få in poliser och få poliser att stanna och vilja vara poliser. När jag har lämnat polisstationen och går själv mot min bil så märker jag att det är 2 personer som följer efter mig. Jag inser att det troligen är mig de är intresserade av. Så att när jag väl får tillfälle att springa utan att de ser det så gör jag det och springer till min bil. När de kommer med mina strålkastare så ser jag ju att det är 2 stycken. Personer som tillhör ett MC-gäng. Så att jag ringer mitt yttre befäl och förklarar vad som har hänt. Och efter cirka 10 minuter så anträffar man de här personerna strax intill polisstationen. Och då har de bland annat plasthandskar, maskering, bultband, handfängsel, knivar och ammunition till pistol. Ledde den här händelsen till någonting? Det ledde till att personerna blev misstänkta för brott för de sakerna som de hade på sig. Men ingenting som hade gentemot hot och våld mot antingen mig som polis eller för polismyndighetens sätt. Jag tror samtliga av poliserna i Sverige de har ganska hög arbetsmoral. Så att de låter det inte påverkas när man väl är på arbetet. Men det sätter spår i allt som har med familj, hämta barn på dagis och liknande. Det vet jag om att mina kollegor har tagit till sig och att det påverkar hela familjesituationen. Jag skulle gå och handla. Sen på Stortorget i Karlskrona så stod det en bil parkerad som jag kände igen. Och när jag passerade den här bilen så flyger ut 3 stycken för oss på polisen och kända kriminella personer. Och de börjar jaga mig och skrika efter mig att jag inte är så kaxig nu när jag är civilklädd och inte har några kollegor efter mig. Och det blev rätt stort pådrag där jag ringde kollegorna ner på stationen och de var snabbt ute. Och lyckades i alla fall hitta en av de här personerna. Men jag vet att de här personerna som hotade mig har ganska stort våldskapital så att det var rätt otäckt. Framförallt när jag skulle gå därifrån igen eller gå från affären och gå hem igen och i vetskap om att det var 2 personer som inte hade hittats som var ute efter mig. Hot eller hot om våld och så, skulle du säga att det är något som är vanligt i en polis vardag? Absolut. Och jag tycker att det har ökat också. Det är liksom mer vanligt förekommande. Alltså det är även vanliga ärenden om man ska köra in en LOB då, eller någon person som är berusad som vi ska omhändertas. Så,
så förekommer det hot och även fysiskt hot, men även verbalt hot. Då. En sån arbetsmiljö, hur påverkar det polisens arbete? Ja, men det är klart det tar på kollegorna och på en annan. Det gör det. Alltså, man säger att polisen är utbildade och man ska tåla lite mer som polis i vissa situationer, men i slutändan så är man inte mer en människa. Man har familj och man vill komma hem. Och, ja. Så att det är klart det påverkar. Det gör det.